skall om Robin får träffa Ronny. Kom igen, vi kör! Kära någon, och se vad händer? Jag vet inte, Mimmi. Det verkar som att Kalle och Robin måste komma till oss. Juhu! Kalle! Robin! Kan ni vara snälla och hjälpa oss? Ingen fara, hörni! Vem som pratar? Jo, vi fick den här fina nya bilen till vår resa. Men det slutar funka. Ingen fara! Världens bästa mekaniker är här! Wow, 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 wow! Lundgren, jag tror inte att det där kommer hjälpa. Mm. Vet du, Mossa? Jag funderar på om vi borde få tag på en värmningsbil. Vilken bra idé, Mimmi! Kom igen, hörni! Okidoki! Oj, undrar vad det kan finnas en värmningsbil här omkring? Räknar du fortfarande varvtal? Här har du bergen. Ja, berga som boxera, fast bättre. Och vad heter du? Fram med det. Vad du än heter är du en lyckans ost. För du har just stannat till vid Kylarköping. Den charmigaste byn i hela förgasade kommunen. Vi ska köra ett roadrally. Och jag backar mig just till ledningen. Hallå? Hörde ni? En av dem kommer nu. Men kolla där! Det är ju Sally! Tjena, Bergen! Hallå där! Vad är det med den här kompisen egentligen? Verkar väldigt dämpad. Han kanske inte har fått upp trycket eller något. Han ser väldigt blek ut. Kanske någon Carl Kändis kan få honom på gott humör. Här är jag! Tjena, älsklingar! Oh yeah! Oj, hur mår den där kompisen? Jag vet inte! Vänta ett tag! Hör ni det? Ni vet vem som är på det, va? Just det, Sally! Och här kommer nu racerkungen i Kylarköping, Blixten McQueen! Hörrni, vad är det med den nya snubben? Verkar som att vi fått lite problem här, kompis. Alltså? Han bara sitter där. Inga gnistor. Ser ut som man sover djupt eller något. För tusan, om man sover vet jag hur man bär sig åt. Vad menar du, Börja? Vänta bara ett tag. Jag ska visa hur jag ska få den där lilla polans motor att snatta igen. Det är lätt som ett, två, tre. Men hur skulle det vara om ni hjälpte till här? Då fixar vi det här och han kommer att starta på en gång! Ja!